När jag ska lösa den här ekvationen så vill jag få x ett ensamt så jag får ta bort 8 som finns på den här vänstersidan genom att subtrahera med 8 på båda sidor. och Då får jag två stycken x kvar på vänstersidan och 17 minus 8 det är 9. Och sen så dividerar jag med 2 på båda sidor så x är lika med 9 halva. Eller om jag vill skriva det här i decimalform så får jag det här till 4,5.